Hej, nu tänkte jag låta ut ny vinnare av min giveaway. Så. Det var alla. Eftersom Johanna 4M inte svarar på en vecka så... Eller jag gav dig en vecka nu och du har inte svarat och... Jag har försökt skriva till dig, alltså på dina kommentarer och så, men... Ja. Och eftersom det var en till som var med efter att jag hade tagit ut vinnaren, lilla syster, så får hon ta Johannas plats. Så. Först låter jag ut, som förra, alltså först låter jag ut 5. Sen... 3. Sen 2. Och jag kan ha den här uppe så att ni inte ser att jag fustar. Vi börjar. Första som går vidare är... Lilla syster. Jag lägger dig i den här. Jag lovar, jag kollar inte. Lindis. Grattis, du är vidare. Anissa 0303. Emilia Pettersson. Det står bara Emilia P, men jag orkar inte skriva allt. Nu är det sista som går vidare. Och det blir... Nu ska vi se vem det är. Mandla! Så ni 4 eller 5. Vänta, jag måste bara. Ja, ni 5 är vidare. Så nu ska vi låta ut 3 stycken. Har den lappen. Mandia. Skitsamma. Nästa som går vidare är... Lilla syster. Och den sista... Hon går vidare till semifinal. Är Anissa 0303. Så grattis till er. Ni är vidare till semifinal. Och tyvärr till Lindis och Emilia P. Kanske nästa gång. Nu ska jag... Oj. Nu ska jag låta ut 2 som går vidare. Eller jag tar den som inte går vidare. Så gör vi. Så. Här har vi 3 lappar. Jag tar... Lovar inget fusk. Jag känner inte ens någon av dem här. Så.
Och den som inte går vidare är min... Jag behövde sätta min telefon på laddning. Så. Det där. Nu. Den som inte går vidare är... Jag lovar, jag har inte bytit eller någonting. Ni ser, det i samma lapp som jag tog innan. Eller kanske inte. Eller alltså, ni kanske inte ser det. Det är samma lapp som... Skitsamma, jag har inte fuskat. Den som inte går vidare är... Anissa 0303. Så tyvärr till dig. Jag är really ledsen. Nu är det Mandia och lilla syster kvar. Vinnaren av min giveaway 2013. Jag skojar. Är... Vinnaren av min giveaway 2013 är lilla syster. Du får kontakta mig. Du får också en vecka på dig. Vänta. Som sagt, du får en vecka på dig och du vinner det här. Jag ska visa dig lite kort bara. En väska från Levir. Den är gjord i Kina. Som ser ut så här. En necessär. Lipsyl. Jag fick den när jag köpte två lipsyl. Två armband som det står Love and Peace på. Och en som lipsmunnar. Två paddar. En hudfärg och en vit. En ögonbrynspenna. Ser ut så. Blond. Mascara. Black Beauty. Och till sist en hårnål. Så det är det du vann. Och du får kika mig. Om du inte har kik så skriv bara nere. Så grattis till dig. Så får vi väl ses, eller ses på post. Så hej då!